Hur gjorde du? Jag väntade utanför hans hus varje kväll i en hel månad. Sen antecknade jag medelvärdet för hans ankomsttid och väntade. Hur lyckas du undkomma övervakningskameran? Jag gick förbi en gång för länge sedan och kollade upp modellen på kamerorna. Det var en vanlig Logitech Alert 750G-modell. Jag gick till affären, köpte en sån och studerade den hemma. Jag upptäckte att den bara vred sig 160 grader runt och det 4 sekunder. Vilket gav mig nog med tid att gå längs väggen utan att bli upptäckt. Ja, sen då? Jag gick in, tog ett glas mjölk och väntade. Han anlände ungefär 2 sekunder efter att jag räknat ut att han skulle komma hem, vilket gjorde mig en aning upprörd. Han började med att tappa upp ett bad, vilket förvånade mig eftersom hans mobilladdare låg kvar hemma och han borde ha satt mobilen på laddning först. Medan han tappade upp badet gick han runt och visslade. Det var en melodi jag kände igen, men jag visste inte varifrån. När han slutligen gick för att stänga av kramarna reste jag mig upp ur stolen jag satt i och gick mot. Jag vred hans armar bakom ryggen för att på så sätt oskadliggöra honom. Sen tryckte jag ner hans huvud under vattnet. Att dränka någon är ett så fridfullt sätt att mörda någon. Inga skrik. Bara bubblor. Då tror jag vi är klara för idag. Vi har en fråga till. Varför gjorde du det? Ja, hallå? Ja, hej, det var Erik. Du, jag undrar om du tog upp det där med försäkringen. Jag sitter i ett möte här nu, va? Frågan kom upp. Alltså, jag vet jag skulle kolla det, men jag tänkte du kanske hade gjort det. Ja, jag har kollat upp det och det är okej. Du, jag tänkte fråga dig om... Alltså, vi får ta det där imorgon. Hej då. Hej då.